Det finns många svåra frågor att både försöka besvara och ta reda på när det gäller cancer. En av dem är, varför sprider sig cancer som börjar på ett ställe i kroppen och sen sprider sig vidare? För en månad sedan ungefär så var det ett svenskt forskarteam på Karolinska institutet som presenterade svaret på gåtan. Var det det? Varsågod och berätta nu, jo, Jonas tack. Fuxen. Nej, det kan man väl kanske inte säga. Nej. Men man kan väl säga så här som jag nämnde förut att varför cancerceller sprider sig vet vi fortfarande ganska lite om. Vi vet, lite, vi vet ganska mycket om varför vi får cancer. Det uppstår mutationer i olika typer av gener som reglerar cellens normala tillväxt. Men när de här, när de här generna muteras så kan cellen börja växa ohemmat. Muteras, förändras, Förändras, ja. Mm. Och då, då kan cellen börja växa ohemmat. Men därifrån till att den sprider sig. Och här har vi en, en första bild då, som mm. visar att. Eh, en hel del cancerformer som vi drabbas av. I det här exemplet så är det cancer i prostata. Är det så det börjar? Ja, det, bör, det får sitt fotfäste någonstans i kroppen. Eh, och det är, de vanligaste är ju prostata det är hos män och den vanligaste hos kvinnor är ju bröstcancer. Lungcancer är en annan vanlig form mm. av cancer. Men att cancer sprider sig då till viktiga organ som till exempel lever, lungor, hjärna mm. eh, är ofta det som är förknippat med att cancer blir farlig. Mm. Det är så här dödlig. Så, så länge den är isolerad så har man god prognos. Exakt, och då går den, då går den att behandla med hjälp av kirurgi, med kanske med strålning och med andra typer av metoder. Mm. Men så fort den sprider sig så blir det kanske mycket farligare. Mm. Vad var det ni visade? För det här fick ju uppmärksamhet över hela världen. Precis, den här jag ska studien. berätta om det, men jag tänkte bara visa den här bilden mm. först. För den illustrerar också lite grann hur cancer sprider sig. Mm. Cancer får, sin fotfäste, får sitt fotfäste någonstans i kroppen, i ett organ, och under resans gång så utvecklas en del cancerceller så att de får invasiva, eh, en invasiv kapacitet. Spridningskapacitet? Spridningsbenägenhet. Kan man säga. Mm. Och då kan de ta sig ut i blodbanan eller via lymfan och då har de ju tillgänglighet till hela kroppen. Mm. Då kan de sprida sig vidare och då kan de så småningom, småningom ta sig ut någon annanstans i kroppen och bilda så kallade metastaser mm. eller dottertumörer. Eh, och den här, det här är en ganska komplicerad process, det här. Mm. från det att kanske bildas till att den sprids i kroppen. Det är förmodligen något som tar åratal eh, och cancercellen måste genomgå en rad olika eh, stadier för att kunna gö göra det här. Och man tror att... Så vad ni ville svara på är varför är det några som får den här spridningskapaciteten? Exakt, mm. och hur går det till? Mm. Och Då har det funnits kanske en föreställning om att, att den här spridningsbenägenheten rör sig enligt någon slags tillväxtprogression. Det vill säga att när vi får cancer så utvecklas cancern och den växer och den växer och så småningom blir den invasiv. I själva verket så vet vi idag att hur spridningsbenägen cancerceller är är kopplat till både det som finns i cancercellerna, det vill säga de här genförändringarna men också vad som finns i tumöromgivningen. Och här kommer vi, anknyter vi då till det här med immunterapi, därför att vi vet idag att i nästan alla tumörer så finns det immunceller. Och de här immuncellerna då kan man använda sig av som immunterapi, så kan man försöka aktivera dem och få dem att attackera cancercellerna. Men de här immuncellerna visar sig också, de, uttrycker, de producerar saker, inflammatoriska signaler som utsöndras i omgivningen och påverkar cancercellerna. I negativ bemärkelse? I negativ Ja. De det det producerar signaler som kan ändra cellernas identitet. Mm. Mm -hmm. och det är det som vi och andra forskargrupper i världen då forskar på. Och vad är då cellidentitet? Jag tänkte vi kan nästa, ta nästa bild. Under så får celler i våra kroppar en specifik definition. Så att, eh, från början är alla celler så kallade stamceller. Eh, och under de första celldelningarna, när fostret bildas så har de här kapacitet att bilda ett helt nytt foster, var och en av de här cellerna. Men under resans gång så kommer de här cellerna bli specialiserade. En del blir hjärtceller, en del blir leverceller, en del blir muskelceller och så vidare. Eh, och då har man trott, under ända tills ganska nyligen att den här specialiseringen kan bara gå åt ett håll. När en cell har kommit och blivit en muskelcell till exempel en nervcell, så kan den inte gå tillbaka i utvecklingen. Till stamcell. Ja, mm. men Det här visade då, det här var 2012 års Nobelpris. där Man kunde visa att det inte är riktigt sant. utan Man kan få celler att backa i utvecklingen och bli mm. stamceller igen. Och det här är ett viktigt forsknings, forskningsfält som är väldigt aktivt just nu. när Man försöker se om man kunde använda sig av det här för, inom regenerativ medicin. Då, för att återskapa vävnad och celler. Eh, men vi kan ta nästa bild. Eh, så Vad vi och en del andra forskare i världen också har börjat forska på det är hur kommer det här med cellidentitet in när det gäller cancer. Och då visar det sig att cancerceller som behåller sin normala identitet har mindre benägenhet att sprida sig. Medans, God prognos. Och, och bättre prognos, mm. ja. Medan celler som genomgår identitetsförändringar eller identitetskriser mm. De kan få en mer invasiv potential, det vill säga en större förmåga att sprida sig. Mm. Och, då, och Det är också kopplat till att de utvecklar resistens mot många av de läkemedel vi använder idag. Mm. Ja. Men Men vad, vad är det här er upptäckt då kan leda till, er studie? Ja, Vi hoppas och tror att den här upptäckten kan dels hjälpa till att försöka förklara hur de här mekanismerna som styr hur cancerceller blir invasiva mm. och spridningsbenägna. Och vi tror att genom att ett, man kan tänka sig två olika scenarier. Mm. Det ena skulle vara att man kan utveckla läkemedel som försöker bevara cellidentiteten mm. så, att de inte så att de inte genomgår de här förändringarna. Mm. Och då kanske de inte börjar sprida sig. Mm. Det andra och kanske då ännu mer intressanta är kan man kan få de här som har ändrat identitet att gå tillbaka. igen. Mm likt det här Nobelpriset. Man mm, till till utan tillbaka till normal sin identitet. normala identitet. Okay. Mm. Och på så sätt kan man då få dem mm. att bli mer, mindre invasiva mindre –men också kanske känsliga mot de, mot de läkemedel som finns. I dem. Vi har eh, filmer som du har tagit med det. Ja. Vi tittar på en som är då en sån som inte sprider sig. Ja, precis. Här kan vi se. Här är cancerceller. Och det här är ett modellsystem. som Vi, andra sa. vi odlar cellerna i, i kultur. Och vi kan se de här cellerna som växer här i mitten, men de sprider sig inte så mycket. De håller sig på sin plats. Och då är de lättare att och då är de, behandla. Och då är de lättare att lättare behandla, att behandla. Och de, till exempel med hormonterapi och andra typer mm. av terapier. Ska vi se på den andra då, som är ja. mycket värre? Och här så. kan vi då se en, en variant av de här förra cellerna, mm. som har genomgått den här identitetsförändringen. Mm. Och då kan vi se, titta hur spridningsbelägnade de är. De sprider sig åt mm. alla möjliga håll. De där bubblorna ute i kanten, är det också? Det är celler som sprider sig. Som med, som enormt tar så mycket. Ja, så det, det så. De, de, de är väldigt illustrativa, de här filmerna. Mm. Tycker jag, de... Mm. Ja, vad spännande. Mm. Eh, och då är det en bit på väg, det är så forskningen ser ut. Det ja. någon som forskare som sa till mig, man öppnar en ask och då hittar man en ny ask. Och så är det. Och ytterligare en ny ask. Ja, det är som att lägga ett stort pussel. Ja. Mm. Mm. Spännande. Mm. Vi ska prata mer med dig och andra.